Varmt välkomna till Studio AIK Live. Idag så har vi AIKs chefstränare Henning Berg på plats. Och vi ska prata om bland annat första tiden i klubben. Vi ska prata om varför Friends har blivit en hemmaborg igen. Och sen har jag tagit fram lite klipp som vi ska gå igenom från matchen mot Mjällby framförallt. Men också två klipp från matchen mot Häcken nere på Hisingen. Men Henning, välkommen hit. Tack. Du har varit tränare för AIK nu i drygt 3 månader. Hur är livet som chefstränare för AIK? Nej, det är ju hektiskt. Vi är fortsatt i en vansklig position på tabellen. Men heldigvis har vi tagit ganska bra med poäng så att vi är i en lite bättre position nu, men vi är fortsatt måste fortsätta jobba på. Det känns som att vissa supportrar börjar känna att de kan andas ut lite grann i alla fall. Men det är lite delat så där. Hur känner du? Hur trygg känner du dig? Nej, så jag syns ju vi har ett bra lag och jag syns vi jobbar bra, men så vet jag också att det är 4 kamper än och det är ingenting som är avgjort ända och vi är nött att vara på hela vägen, nött att kämpa på, spela på, fortsätta att utveckla oss, fortsätta att bli bättre och göra allt vi kan för att bli bäst möjligt och för att få bäst möjliga resultat i de sista kampen. Har AIK som klubb motsvarat dina förväntningar? Ja, absolut. Det syns jag det är en jag hade inte så god kännskap till AIK för jag kom. Men det är en stor klubb med stor vad ska jag säga, många supportrar med stora förväntningar. Och en klubb som är vant att självklart att kämpa i andra änden av tabellen och det är också en liten utmaning när man är där vi är nu, men bra folk i klubben. Både spillere, støtteapparat, ledelse, vi jobber sammen i en retning og alle vil det beste for AIK, og det er det viktigste. Kanskje har fått den her frågan förut da, men när Thomas Berntsen kontaktade dig och sålde in AIK da, som klubb, hur gick ert samtal då? Ja, det är länge sedan, så jag husker inte allt vad vi snackade om, men... Ja. Men det är normal prat. När man vill hyra en tränare så måste sportsdirektör och tränare då har det all möjlig snack om många olika ting så som är helt normalt. Och diskussioner i förhåll till vad status är och vad planen är och hur man kan vri och vända och hur man kan förbättra ting så ja. Okej. Men du var inne på supportrarna då har ju varit en del av många stora matcher både som tränare men såklart som spelare också. Hur högt skulle du ranka atmosfären på Friends? Jag tänker primärt då kanske på derbyt mot Djurgården när det var rätt bra tryck och många supportrar på plats. Ja, när vi vinner så blir ju folk extra glada. Det är självklart bra så men vi har en jättebra publik och våra supportrar är fantastiska och det är inte bara derbykamperna, det är i alla kamper vi spelar borta mot Varberg och de fyller sin del och de fullständigt dominerar på utsidan av banan och ger en jättestöd till våra spelare och ger de självtillit och adrenalin och ja, gör det möjligt för de att kunna komma upp på sitt bästa nivå så jag syns de har varit fantastiskt bra hela vägen och hoppas att de kan fortsätta och vara lika bra ut säsongen och när vi spelar på hemmaplan speciellt också när vi har stötte från första minuten egentligen länge före kampen börjar till länge efter kampen är färdig så är de med laget och även om i perioder inte allt går så som det ska eller som vi har lyst till så stöttar de oss. Och de backar oss upp och de fortsätter och det har hjälpt laget till att kunna ta de segrar de har gjort. Det jag tänker nu när du har varit i klubben ett tag i alla fall, hur nära skulle du säga att laget är där du önskar att de ska vara? Nu pratar jag liksom spelmässigt. Hur nära är AIK att vara Henning Bergs AIK? Nej, det är inte Henning Bergs AIK för att det här är jag är tränare, men vi har en stor spelartrupp med mycket kompetens, med goda färdigheter och olika typer av färdigheter. Vi har ett tränarteam och ett medicinskt apparat och ett stöttapparat som jobbar stenhårt varje dag för att vi ska bli bäst möjligt så och vi har en ledelse som också jobbar så det här AIK är för alla och alla som jobbar för AIK de är med och bidrar till att vi ska bli bäst möjligt så när det gäller fotbollsspel och hur vi spelar så i alla lag så är det möjligt att bli bättre.
Og vi jobber fortsatt med å utvikle og bli bedre på ting. Men det gjelder ikke bare oss, det gjelder alle. Ok, men hur mycket har du, känner du att du har hunnit, eller kunnat sätta din prägel på laget då? Så hur mycket har laget förändrats sen du klev in och till där vi är idag? Ja, alltså vi spelar på en lite annan måte nu än det man gjorde i våres. Mm. Det är ingen som helst tvil om både hur vi försvarar oss och hur vi angriper. Så så det, och vi har lite andra princip i vårt både försvarsspel men också i vårt angreppsspel i förhåll till det som var tidigare. Så jag syns ju att spelarna har tagit ting på ett väldigt positivt sätt. De jobbar hårt. Jag syns de blir bättre och bättre och bättre. Mm. Och det är jättebra. Mm. Vi kommer ju komma in mer på spelet då, som sagt tagit ut några klipp där, men angående några nya spelare in som har kommit in under sommarfönstret då, till exempel Celina som har fått spela nu en del på slutet, vad upplever du att han har bidragit med? Han är först och främst en kreativ spelare som kan tre och finna få målgivende. Han kan skåra mål själv. Han är en god offensiv spelare som har en bra löpkapacitet. Han arbetar hårt, han är ambitiös. Han har spelat på ett högre nivå tidigare i stora klubbar och har lust till att, vad ska jag säga, spela jämnligt, få den goda kampkänslan, hjälpa AIK och hjälpa sig själv till att bli bäst möjligt. Så han syns har kommit fint in i laget. Mm. Hur mycket har du och Thomas snackat under fönstret? Hur mycket var du bidragande i att till exempel Celina anslöt till klubben? Ja, alltså vi diskuterar alltid. Men så jobbar jag med spelarna samma med de andra tränarna på fältet också, och Thomas tar sig mer av den större lista och scoutingen, men när vi kommer ner till värderingar på 2-3 spelare så diskuterar vi okay. Självklart. Mm. Och sån är det egentligen med de flesta spelarna som har kommit, och självklart vi snackar med spelarna för det kommer. Tideman Hansen då, som fick göra sin första start här mot Mjällby, vad tänker ni kring honom? Han är viktig att hämta Ben. Han är en rutinerad försvarsspelare. Kan spela mittstopper i en bakre fyrer, kan spela mittstopper i en bakre femmer, kan spela back. Har rutine, har erfaring, har vunnit serien med Molde. Mm. Han erstatter da Tihi, Robin Tihi som försvant, som blev sålt för bra med pengar. Och Ben blev hämtad in på lån mer kortsiktigt. Och så får vi se vad som sker framöver efter det, men han har hämtat in för att hjälpa AIK nå ut den säsongen här. Mm. Så självklart vad som sker i säsongen där är de flesta kort öppna. Han har kontrakt med Molde. Och så får man se vad som sker. Mm. Vad tyckte du om hans första match mot Mjällby? Jag syns han var solid. Mm. Och det är lite det han är. Han är en god försvarsspelare. Mm. Han gör ofta det vanskliga, sån gör ofta det enkla som ofta är det vanskligaste. Ja, många vill gärna ta ett och två och tre touch för att vara lite säker, men han är ganska flink till att bara släppa den vidare och bara spela enkelt och tryggt och gott. Ja. Och så är han en bra duellspelare och har bra fart och läser spelet bra, så så vi är väldigt förnöjda med att han har kommit in i troppen. Mm. Fortsätter nämna några spelare här då. Men Pittas också vill jag lyfta fram här, gjort många viktiga mål för klubben. Hur viktigt tycker du det är att ha en nummer 9 som ser till att göra de här målen som klubben ofta behöver? Alltså, hvis du ska vinna fotbollskamper så måste du skåra mål. Och då trenger du selvfølgelig fint å ha en forward som kan score mål, men vi kan score mål på mange andre sett også, så jeg føler ikke at vi bør ikke være kun avhengig av en spiller, men at vi har flere som kan bidra, flere som kan score mål, flere som kan være involvert, både dødball i åpent spill, overgangsspill. Så, men Pittas har kommet inn, han er en god avslutter, det visste vi. Han må bare bli også kjent med ligaen, han blir mer og mer kjent nå. Så han jobber på, han er en hardt arbeidende spiss, han er ikke noe luksusspiller. Han kjemper på, presser, gjør det defensive, løper i djupledd og gir oss litt mer i den fasen av spillet. Så i tillegg da selvfølgelig at han, når han får sjansen, så skårer han oftest. Ja, om man kollar på det målet han gör mot Djurgården där i slutet av matchen, när han orkar ta den löpningen när det är så pass sent och han har sprungit hela matchen, känns det som. Det är ju också någonting som bidrar, tänker jag, till
till laget att orka ta den typen av arbete även när det är sent i matchen. Ja, men han vill vinna. Ja. Och han är inte en forward som bara tänker att han ska skåra mål. Han vill att laget ska vinna. Mm. Och hvis han kan skåra mål i tillägg. Självklart, jättefint. Och han har också färdigheterna till att skåra. Så ja, han har både bra kapacitet fysisk men också är en väldigt bra avslutare. Mm. En annan spelare som fanns i truppen innan som du har lyft fram mycket som har fått mycket speltid efter att Bilal Hussein försvann det är Abdiakin Ali som startar på mittfältet bredvid Saletros. Vad ser du honom? Ja, Billy försvant väl lika, han blev väl sålt för en del pengar, tänker jag. Så, absolut. Så vi har sålt några spelare också, så det är inte bara att man har hämtat. Men självklart, Abdi har tagit steg upp. Han fick möjligheten när Billy försvant i stark konkurrens med andra spelare i troppen. Men han har responderat bra. Det var inte säkert att det kom till att gå lika bra. Nej. Men han blev testad och han har varit god på träning. Och hvis han kunde göra det samma i kamp som det han har gjort på träning så hade vi tro på att det kom till att bli bra och så självklart han varierar lite upp och ner i kampen han också men jag syns han har gjort en god jobb. Jag syns han utvecklar sig hela tiden. Ja. Han har många goda färdigheter och så är han bevisst på vad han kan och så är han bevisst på vad man måste förbättra. Mm. Så det är fint. Vilka färdigheter har han tycker du som är viktigast? Jag vill säga att han har en bra löpskapacitet. Jag vill säga att han har goda basistekniska färdigheter. Han kan behålla ball i trånga områden. Han kan komma sig ut av press med ball. Han kan löpa som sagt och han har flink till att spela. Kan spela hurtigt framåt genom led. Så och så gör han den defensiva jobben också. Så det han är en tvåvägs mittbanespelare som ja, med goda tekniska färdigheter. Mm. En sista spelare bara som vill lyfta fram som det är många supporter som jag vet undrar över för att han spelade mycket i våras så du har fått prata om honom tidigare också men det är Abdusalam Agashi som nu var med i truppen senast men hoppade inte in. Vad tänker du om hans möjligheter till speltid framöver? Alltså det gäller bara att jobba hårt och utveckla sitt spel på träningsplanen. Det är konkurrens om platser på laget och hvis vi ikke hadde hatt konkurranse, så ville vi heller aldri blitt gode. Mm. Vi trenger mer enn 11 gode spillere, og akkurat sånn som det har vært den siste perioden nå, så har det vært andre som har vært foretrukket foran han, og jeg kan forstå at det er en vanskelig situasjon for han. Men sånn er det. Hvis jeg mener at laget, at det er det beste for laget, så blir det sånn, og så er det opp til han å vise på trening, og hvis han får muligheten, at han har tatt steg og at han kan spille. Mm. Vad ser du att han behöver utveckla eller förbättra för att kunna ta sig in i en startelva egentligen till exempel? Ja, han var lite oheldig med skade med en gång vi kom för att han blev skadad mot Brommapojkarna efter det och så kom vi och så var han inte tillgänglig och så tränade han inte på en uke och så spelade vi kommit in så startade mot Malmö men för han egentligen hade fått tränat nog för han var drillad nog in i vår måte att spela på i positionsspelet i hans rolle, og det gikk litt utover det offensive spillet. Han var god defensivt mot Malmö i den rollen, men var ikke like bra. Kanskje vår måte å spille på nå ikke er topp for han, og at han må jobbe litt mer med å finne sin plass i vårt system, okay. Mens det systemet og den måten man spilte på i våres, kanskje passer han litt bedre. Okay. Mm. Jeg vil også bare nevne da, hemmaborgen Friends, att AIK har vunnit 4 raka segrar på Friends och 4 hållna nollor. Varberg, Degerfors, Djurgården och nu Mjällby senast. Har du eller ni ändrat någonting defensivt som har gjort att det blivit bättre eller är det bara att laget börjar sätta sig mer? Nej, i förhåll till i vårsäsongen så spelar vi annorlunda defensivt. Men från vi kom här och egentligen från första kampen hemma mot Häcken så har vi haft i utgångspunktet de samma principerna med defensivt. Men det är klart, ju mer du tränar, ju bättre blir du. Så vi har självklart jobbat med det och jag känner att vi tar steg för steg där också. Och självklart är det viktigt att vara god defensivt och sörja för att man inte slipper in mål. Då har du en större chans att vinna. Mm. För att samtidigt som man har vunnit de här 3 matcherna på hemmaplan så har ju men AIK förlorat mot Norrköping, Hammarby och Häcken borta. Yeah. Märker du av på spelarna, det är klart att man får en energi av publiken så, men märker du av en annan
energi eller någonting annat när ni spelar hemma kontra borta? Nej, egentligen inte. Jag syns sist bortakamp mot Häcken så gör vi egentligen ganska mycket bra. Mm. Häcken är kanske det bästa hemmalaget i ligan. Mm. De tror de har vunnit varenda kamp omtrent hemma, så och vi gjorde ett reellt ärligt försök där. Vi var nära på kampen stod vippa när vi mista lite fokus ut i andra omgång, men vårt spel i stora delar av kampen både def och i perioder offensivt var ok. Det var egentligen ganska bra. Men sån är fotboll. När det gäller Norrköping borte så var det också lite, vad ska jag säga, mål vi normalt inte ska släppa in. Det vet vi, det jobbar vi med och det må vi stramma till. Så Hammarby var också lite samma sak, där var det tror jag bara lite för mycket, ja, var mer känslor än lite för mycket känslor kanske. Och klart liksom inte hålla hodet kallt nog. Det klart vi mot Djurgården och det var skillnaden tror jag, den största skillnaden. För att en ytterligare skillnad mellan hemmamatcherna och bortamatcherna är att hemmamatcherna har varit på gräs och bortamatcherna, de tre som vi pratar om nu, Norrköping, Hammarby och Häcken har varit på konstgräs. Mm. Känner du att AIK är ett gräslag just nu, att spela bättre fotboll på gräs, eller skillnaden däremellan? Ja, jag syns borta mot Norrköping så syns jag spelmässigt var vi i perioder gode. Vi tog ledningen 1-0, vi släpper in hemmål på långt inkast på duell. Jag syns ju spelmässigt så var det också en helt okej kamp till att börja med. Så jag tror inte vi är något dåligare på kunstgräs än det var jag på gräs. Okej. Okay. När du anslöt till laget så fanns det också känslan utifrån var att det inte var jättemycket självförtroende i laget. Det var många spelare som kanske inte trodde på sin egen förmåga. Nu har man vunnit ganska många matcher. Hur skulle du beskriva känslan i omklädningsrummet i laget som finns idag kontra när du klev in i omklädningsrummet första gången? Man är alltid mer förnöjd när man vinner fotbollskamper. Självklart, det ville varit helt fel att säga något annat, men när jag kom in första gången så fick jag inte något intryck att det var laber stämning eller att folk var helt förtvilt eller visste inte. Jag syns det har hanterat situationen mycket mycket bra. Det är ingen lätt situation att vara i. Självklart är det press när du är AIK-spelare för de förväntningarna och intressen är så pass stor och så enorm och när man då inte lever upp till det så blir det press och blir det styr. Men jag syns spelarna var flinke till att koncentrera sig om det de kan göra något med. Det är hvordan de tränar, hvordan de förbereder sig och vad de gör ute på banan. Så det syns jag har varit bra. Men självklart, man är mycket, mycket mer förnöjd när man vinner än när man tappar. Jag tänker att vi ska visa ett klipp här då, från matchen mot Mjällby. Och då apropå du pratade lite. Vi pratade lite pressspel tidigare, pratade lite försvarsspel och då har vi ett läge där Mjällby har bollen i backlinjen. Jag tänker att vi kanske kan rulla det om... Det har varit okej att sätta det. Där är det. Ja, fint. Precis. Ja, ja. Och här har vi då Mjällby som har bollen och sen så kliver Ta på här och sen kommer Pittas där. Stanna till det lite bara så ser man att även Anton och Abdi Hakim är med där i pressen vilket gör att de behöver slå en lång boll och AIK kan ta tillbaka bollen. Hur mycket vill ni jobba med det här sättet att liksom återerövra boll, att sätta press? Nej, så vi vill helst pressa högt när vi kan och så är det inte alltid vi klarar det. Så någon gång så blir vi spilt lave. Men här är det bra samhandling på de sex främste. Goda avstander, bra pressspel samtidigt. Och ja, tvinga fram en lång ball som vi också vinner. Så vi trenger inte att gå man-man, men vi kan ligga med goda avstander till varandra och gör det svårt för motståndare att spela igenom oss. Ja, för vi har ett till mot Häcken där ni också sätter ganska hög press. Och det är ju, som vi pratade om tidigare, kanske den svåraste bortamatchen i Allsvenskan. Och att det ändå finns den ambitionen, vi kan rulla det klippet också, att Häcken har bollen här i backlinjen. Eller Abrahamsson har den framförallt här. Och man ser att ni står ganska högt här. Vi var ganska ambitiösa i det stopp, i det spelet här. Sånn, fordi alternativ var att ligga lavt mot Häcken hela tiden och då ville komma in i boxen och kunna de är också gode på sista tredjedel Häcken så hvis vi skulle valt ett lavere försvarsspel i utgångspunktet så kunde vi blivit liggande utanför vår egen box i 90 minuter och då hade det blivit tungt så vi ville finna tider och någon gånger finna när vi skulle pressa högt och när vi blev spilt lave. Och så var det självklart någon gånger i den kampen här hvor vi är gode i det höga presset. Och så är det andra gånger de spiller sig igenom presset vårt
Og vi blir, må rygge og forsvare oss lavere igjen. Så det, men, og noen ganger er det for at hekken er veldig bollskikkelig sentralt i midten, og kommer seg ut selv i trange områder, og andre ganger er det for at vi ikke er helt i posisjon og leser ikke spillet godt nok. Det er en variasjon av det. Ok. Mm. Ja, man ser ju faktiskt att Anton är nära på, han får ju frispark mot sig här, men han är faktiskt nära på att plocka den bollen. Och absolut, kan det bli... absolut. Det kunde varit fullt möjligt att vinna ballen och kunde gått rätt i angrepp där också. Ja, precis. Mm. Sen har vi ett annat klipp där ni pressar, jag tycker att jag tog fram det bara för att det är så ganska tydlig 4-4-2-formation här. Man ser på, ja, vi kan rulla det här också, mittfältet framförallt då, som ligger ganska rakt där. Och så har vi Pittas och Taha lite längre fram. Mm. Är det så som du ser framför att ni vill stå när ni försvarar, eller hur? Alltså, vi har vissa variationer, men vi vill gärna pressa när vi kan, men när vi pressar så vill vi gärna gå samman, och här så blir vi sträck lite grann mot ett bättre lag, så hade vi antagligen blivit spilt lite runt, och ser Anton tränger inte att gå upp där sån och löpa dogge sig fram och tillbaka. Här står Ben fint uppe och gör att det inte blir spilt igenom, men där fick vi lite stora avstånd och blev lite sträckt, klart inte att få låst det sånt som vi egentligen ville, så men det är ingen som spelar perfekt i 90 minuter, selv ikke de beste lagene i verden gjør det, så jeg har sett mange lag i Premier League, mange lag i La Liga, mange lag selv i Serie A som er taktisk skikkelige, blir spilt gjennom, blir spilt rundt, ikke på plass, sånn at man kan liksom ikke forvente at vi skal være 90 minuter perfekt. Mm. Jag tycker man ser ofta på Anton att han är ju han vill så mycket, så han är så ambitiös. Han kan ju ta den där löpningen absolut nästan helt själv, och då nu löste det sig ganska bra, för som du sa, Tideman var ju bra med på sin spelare där, men det finns ju en risk i det också att man blir genomspelad. Definitivt, men det är där att finna den balansen, och det som är bra med Anton är att han är ambitiös, han vill pressa, han får med sig folk, han är flink att snacka de andra i pressen föran sig, och så någon gånger så blir han så ivrig att han bara kör hela grejen själv, och då är det grejt att han vinner ballen, fysik så blir det lite stora hör, men Anton är en härlig spelare som är god i det spelet där sån, men också självklart jättebra med ballen själv också, så det han har varit en meget bra tillväxt i det AIK-laget här. Mm. En sista detalj bara försvarsmässigt då, när motståndarna har bollen, det är här jag noterade en situation där Rui Modesto kommer ner ganska lågt, och om vi rullar det här så kan man se att Rui ligger som en högerback och det blir nästan som en fembackslinje. Och då tänkte jag bara fråga om det var en tillfällighet just i det här läget, eller om ni ibland vill hamna i en lite djupare femback. Ibland kan vi hamna slik. Hvis vi blir presset ordentlig lavt tilbake, så kan vi velge å gå litt mann-mann på siden, og hvis da bekken kjører hele veien, så kan vi bli fort en femmer, at man ikke bytter bekk og kant. Så det kan vi bli i perioder, og det er ingen problem. Noen lag spiller med 6-2-2 bak, hvis de skal forsvare seg, eller 6-3-1. Og noen ganger, hvis vi er flinke i forflytninger, så kan vi klare oss fint med en fire, men vi gjør det vi må for å ikke slippe en mål. Mm, jeg forstår. For der kjennes det som at Modesto er veldig skikkelig på å vite når han skal falle ned og når han skal klive opp. Og det var en annen sekvens når Anton klive ut, og da så jo Modesto direkte at men da behøver jeg klive inn, så da tog han nesten inn i mitt feltsrolle. Korrekt, korrekt. Og det vil fra kamp til kamp kan det være litt skillnad i forhold til akkurat hvordan vi vil gjøre vårt pressspill. Men det er helt riktig. Murgo gjør en jättebra jobb og blir bedre og bedre for å lese klima, lese hvor presset er i forhold til de andre, og at man beveger seg i forhold til hverandre, og det er bra. Mm. Ok, men litt mer anfallsspill da. Vi har et klipp her der, apropos Rui Modesto, så er det Milosevic som har bollen i backlinjen, og vissa ganger så valgte ni å spille litt mer rakt igjennom, men her, skal vi se om vi rullar det klippet, så kommer det en litt rakere passning ut til Modesto her. Den bollen tänkte jag på som jag noterade slogs några gånger och försökte slås några gånger. Är det en del av strategin eller hur? Ja, alltså Rui har bra fart. Mm. Han är en god breddespelare, och så vill vi gärna ha lite genombrudd. Inte bara spela föran motståndare. Mjelby spilte også med tre bak, og skulle de markere Rui med wingbacken, så blir det fem bak, og vi har masse overtall sentralt i banen. Hvis de pusher wingback opp på vår back og stopper med ut, så kan det bli rom imellom dem. Så jeg synes jeg vi følte at vi fikk utnyttet OK, og så kunne vi kanskje blitt enda vassere på siste tredjedel mot Mjelby. Men ok, vi vinner 1-0, vi
kampen blir litt annorlunda når vi leder i forhold til vår balans og vår vilje til å ta risk. Sånn at jeg synes det var en kontrollert og bra kamp mot Melby. Og Taha løper fint gjennom der også, så det er bra. Ja, det är ju jäkla skillnad att möta ett väldigt lågstående Mjällby, kan tänka mig, mot till exempel Häcken. Hur svårt upplever du det att när man ser många situationer där Häcken står med fem backar och sjunker ganska lågt, att ta sig igenom det? Ja, nej, det är viktigt att vi har goda samtidiga bevegelser och att vi är lite tålmodiga, men att vi brukar ball inne centralt och att vi har spelare som är tillgängliga, både mellan dem och in bak dem. Så hvis vi då får bra positionsspel, att vi har bra tempo i vårt passningsspel, så skal vi kunne spille både gjennom eller på utside eller inn bak dem. Så det går litt på posisjonsspillet vårt, og det går litt på timinga og presisjonen i passningsspillet. Neste klipp da, det er angående Celina framfor alt her, men vi kan se hele klippet. Men han börjar ju alltid från vänster, men han gillar att smyga in lite grann och komma in i banan för att han vill väl ha bollen, han vill vara involverad i spelet. Och här kommer han in ganska nära både, i det här fallet Taha väl och Anton också. Sen renderar det här ut i en ganska farlig målchans till slut efter att bollen kommer tillbaka till Anton och så skjuter han. Men hur viktigt är det för ert spel offensivt att Celina har lite en friare roll? Ja, det vi är glada för att få Celina på ball. Vi vill helst ha på ball emellan, men att han är involverad och kan skapa övertal på mitten som gör att vi har ett bra kontroll ballspel, så är det fint. Och så vill vi samtidigt kunna, vi vill gärna skåra mål. Så ju mer Celina är lite mer framöver, ju oftare tror jag vi, eller ju farligare vill vi bli. Här har vi några ganska fina anfall som jag tänkte lyfta fram när AIK spelar väldigt bra fram till sista momentet i alla fall. Sen kommer liksom sista passningen funkar inte helt då, men det första är att Milosevic får bollen igen. Här ser man att han nästan slår samma boll igen till till Rui Modesto som går in bakom. Den kommer inte i det här fallet. Och sen spolar vi fram lite här då, för att det är ganska mycket spel här fram tills bollen till slut går fram till, tror att det är nästan Celina som kommer igenom här. Man får inte riktigt med sig bollen. Men det är ett ganska fint kombinationsspel där på mittfältet. Så. Det är riktigt. Och lite platsbyte mellan Abdi och Celina. Men Så det är bra spelt emellan, och med lite mer precision så hade vi kommit ut på andra sidan och kanske fått 2 mot 1. Så ja, jag syns ju att vårt positionsspel, vårt angreppsspel, vårt build-up-spel börjar att sitta. När vi spelade mot Häcken borte så var det ett lite annorlunda lag. De var lite bättre i sitt topppress. Selv om också i den kampen så klarar vi att spela igenom den när vi har goda positioner och vi har bra timing i vårt spel. Djurgården var vi topp. I så måte. Det var en veldig, veldig bra kamp. Ja. Sånn at vi tar noen steg. Det er litt mer... spillerne er mer og mer kjent med sine roller, med vårt spill og hvordan man skal løse situasjoner. Både sentrale, både bak og side- og mellomspillere. Så det, ja. Så det er fint. Jeg tolker det som at man vill variera spelet lite grann. Alltså ibland så hittar man in lite mer centralt på Anton och Ali till exempel. Men ibland sätta kanske en rakare på Modesto som går djupet eller Pittas eller den som nu sticker. Ja, vi vill gärna trua flera rum samtidigt. Mm. Så blir det upp till ballförare och välja vad som är bäst. Okay. Ja, vi tar fram ett till klipp då när Mjällby sätter lite högre press. Där AIK ändå, för här står ju Mjällby ganska lågt och ger AIK ganska mycket tid. Men här så till slut här så kliver Mjällby upp lite grann i positionerna och tvingar ner AIK att passa hem till Nordfeldt slut här. Men sen det här löser man det ganska fint ändå. Sen avslutas återigen med att sista passningen där. När det fanns en lucka så blir den inte helt... Ja, manglar lite precision där, men vi kom oss fint ut av presset. Ja. Och det var bra. Det var bra Erik och bra Celina att komma och vända spelet runt. Så att ja, vi kunde straffa dem med lite mer precision och timing på när vi har spelat press. Ja. Två klipp kvar. Jag tänkte visa ytterligare ett fint anfall. Om vi rullar det här. Där egentligen återigen bara. Här står Mjällby ganska lågt igen. Och ni har ganska mycket tålamod upplever jag här. Att man väntar till rätt läge och sen till slut här så kommer man i en fin kombination igen. Sen blir den touchen av Taha inte optimal, men det leder ju till en frispark som Anton sen gör mål på. Ja, vi får frispark som Anton skorrar på där. Och
Der har vi OK posisjoner, vi flytter ball, kanskje vi blir dratt litt mye, litt til ene sida. Men det små marginer, og ja, jeg synes vi var tålmodige, jeg synes vi var ganske bra. Vi vet at hvis vi har gode posisjoner i de områdene der, så bør vi ha muligheter med riktig timing og riktig starting til enten å spille gjennom eller å vende spill. Så, ja, så Mjelby er et bra lag, bortelag. De er bedre borte enn hjemme, og kan spille forsvar. Mm. Og kan også spille lavt forsvar. Så jeg synes jo vi fant en OK balans i den kampen her. Og når vi da leder 1-0 såpass tidlig etter 20 minutter, så preger også del i kampen. Hadde vi vært 0-1, så hadde det vært litt annorlunda i forhold til hvilken risiko vi ville tatt for å kunne ta igjen og for å kunne vinne kampen. Ska vi också passa på att bara säga att ställer jag frågor till Henning i appen så ska jag skicka vidare dem. Vi ska ta fram ett till klipp och det här är faktiskt mot Häcken då. Och här är återigen, Häcken står ju högt och speciellt när de är hemma. Och här ser man att det är ganska tidigt i matchen att AIK försöker spela sig ur det. Och lyckas inte riktigt just den här sekvensen i alla fall. De kliver på ganska högt och det finns inte så mycket för Otieno att göra kanske än att slå upp den här bollen. Men nej. Vad tänker du kring det? Hur är gameplanen när ni möter ett bra lag borta plan? De står högt. Jo, där kan vi vända runt lite tidigare. Så vi hade inte trängt att gå till Erik på sida. Och när vi går till Erik på sida så är det också möjligt att kunna spela lite snabbare genom led eller in bak dem. Men från den situationen så vill vi helst inte ända på sida. Vi vill helst kunna in centralt och så tillbaka kanske till Kristoffer eller till stopper och så komma runt på andra sidan. Okay. Så det var fullt möjligt. Men okej, det pressspelet till Häcken, det var bra. Ja, innan vi avslutar Henning så tänkte jag fråga dig. Nu är det ju uppehåll, det är ingen match till helgen för AIKs del. Vi har gått igenom lite hur AIK spelar nu så där, men vad tänker du att du... Vad kommer ni trycka på nu under den här veckan, träningsveckan, fram tills nästa match som är ganska tufft? Det är Elfsborg borta. Ja, nej. Kanske kommer påminna lite om Häcken. Ja, lite annan typ av formation, men okay. Vi får se. Mm. Det är ett bra lag, det är ett intens lag, det är ett direkt lag, det är... De er gode på duell- og anvalgsspill, de er gode på overgangsspill, men ja, så det blir en tøff utmaning, de leder tabellen, så. Ja. Selvfølgelig. Men ok, vi gleder oss til kampen, og jeg er helt sikker på at vi kan gjøre en god kamp der, og vi kommer til å kjempe selvfølgelig alt vi kan for å ta poeng. Denne vekken så blir det å få gitt de som trenger en liten paus, en paus, for de som trenger å trene litt ekstra, må få trene litt ekstra. Finne rette balansen for de som er sånn midt imellom. Så vi skal trene hardt, men vi har også muligheter til å kunne gi noen en liten pause som er litt slitne. Mm. Tykker du selv at det er skjønt å kunne koble bort litt ibland, at innan bare ta en liten paus? Ja, både og. Det er alltid fint å kunne få en liten paus og gjøre litt andre ting, besøke familie eller være sammen med venner som man ikke har like mye tid til når man... er i jobbrutinen. Samtidig så synes jeg det er ordentlig å være trener og jobbe på feltet og ha kamper hele tiden også. Så det er, sånne lange opphold er ikke min favorittøvelse egentlig. Jeg liker at vi har trening, at vi har kamper og at vi har noe å jobbe mot. Ja. Okay. Vi har några frågor här i appen då. Och till att börja med så undrar Oskar, beskriv dina känslor när slutsignalen gick i matchen mot Djurgården. Ja, det var ju fint. När slutsignalen gick så var det 2-0, så vi hade en okej ledelse. Så då var det inte akkurat någon sån fare på färre för resultat. Det var kanske lite tidigare i kampen, även om vi hade god kontroll och de hade nästan inte chans mot oss, så det var en jättegod känsla. 3 poäng var det aller viktigaste. Att det är fullt på stadion och alla våra fans är superhappy och alla våra spelare är superhappy. Det är klart det är extra och då blir också både tränare också superhappy. Så det är fint. Men 3 poäng var särdeles viktigt. Adam Gran skriver att det känns som att vi har fått en annorlunda mentalitet med Henning. Hårdare jobb, fler vunna närkamper. Är det någonting speciellt som du försöker implementera? Nej, jag vet inte. Jag syns vi har spelare som kan spela och kan vinna dueller och är fysiska och är goda. Och självklart när du inte har ballen så vill du gärna vinna tillbaka. Vi vill gärna ha ett försvarsspel där vi är lite mer
kompakt og litt mer tettere avstander med hverandre, som gjør at du har muligheter til å kunne gå i duellen, kunne gjøre en duell og kunne vinne din ball, men ikke noe sånn at vi, ja, for meg normal fotball. Ok. Pontus Kressner frågar dig, Henning, vad ser du är Jonas Kusiasares främsta styrkor? Ja, alltså han är en spännande spelare, det är ingen som helst tvil om. Han har flera goda färdigheter, så han är väldigt ung, så han har fortsatt en lång väg att gå i förhåll till många ting. Mm. Men klart med den höjden och goda tekniska färdigheter, OK fart, bra målskorer. Så, og han har god fotballforståelse. Så for han blir det egentlig mer å bli vant til tempo og intensiteten, sånn at det går hurtig nok, og at han bygger kroppen sin sakte, men sikkert til å bli sterkere, slik at han tåler voksen fotball, og lærer seg, da skal jeg si, vårt sett å spille på, vårt system, vår måte å tenke på, og det jobber han med daglig nå, og det er kjempebra. Så hvis han gjør tingene sine riktig, så er jeg helt sikker på at han kommer til å ha en bra karriere her i AIK, eller også kanskje andre steder. Men det viktigste for Jona nå, det er å tenke utvikling, det er å tenke på å bli best mulig, og vurdere seg selv utifra hvordan han kan utvikle de små tingene på treningsfeltet. Og hvis han får muligheten, så er det kjempefint, og hvis ikke, så jobber han i hvert fall med sine ting. Vi har en fråga här från Lukas Selén. Hur mår Dino Besirovic? Han går det bra med. Han gick av träning idag, men vi ska checka imorgon och så får vi se om det är allvarligt eller inte, eller om det bara var en liten ting. Det får vi förhoppningsvis lite mer svar på imorgon, men han vill i hvert fall inte ta några chanser idag. Och så får vi se hur det är imorgon. Okej. Okay. Ja, all right, men vi säger så. Stort tack för att du kom hit. Jo, nej, tack. Bara hyggligt. Och hoppas du får ett bra uppehåll, hinna vila lite och hoppas du får en bra finish här på säsongen. Nej, vi må bara köra på. Vi har tuffa kamper igen och det är ingenting som har avgjort ända. Och vi har kommit riktigt att slappa ett sekund. Vi kommer att köra på hela vägen ut och göra vårt allra bästa. Känns betryggande. Topp. Tack Henning. Tack. Tack till alla som har tittat. Vi är tillbaka igen nästa vecka.